For iblant når jeg er veldig uttråket, bruker jeg bare legge meg på gulvet og bare titte på noe. Jeg heter Alex, jeg er 9 år gammel. Jeg heter Mathilde, og jeg er 7 år gammel. Vi har bott i Kongo, i Sudan, og så Kambodja, og så nu. Vi flyttade hem for kanskje noen måned sen. Det her er fra Nepal, det her er fra Tokyo, det her er fra noen som... Våre foreldre har jobbet utomlands. I början når man flyttet til et nytt land, så känner man inte många människor. Och som, oj, jag känner mig konstig, jag känner ingen här. Och om man har ett syskon så är alltid de där för dig. Så jag gillar att sätta den lite snett för att då när jag lägger mig ser det ut som jag faktiskt på en Mount Everest. Jag gillar bara att chilla runt. Det här är kartan av tunnelbanan i Tokyo och till exempel det finns Tokyo, Narita, Kawasaki, Yokohama, fast det har jag inte varit. Vi har bott utomlands vårt hela liv. Så det är väl skönt att flytta till Sverige för första gången. Ja, det ska vara väldigt lugnt och väldigt skönt. Alltså, nu ska jag bo här i Sverige. Men sen vill vi fortsätta upptäcka världen. Visst, ja.